Hej och välkomna till uppvärmning med Widman. Vi har en mycket fin tävlingsdag på Sovalla denna dag. Det är Owners Day med huvudloppet Owners Trophy som höjdpunkt då, mitt i V64-omgången. V64-omgången som den här gången också bjuder på jackpot. Vi inleder med ett mycket fint fyraårslopp där favorit är nummer 11 Hövings Otitan. Hästen har gått, tycker jag, från klarhet till klarhet på slutet. Sett strålande bra ut och ja, inte minst vid segern senast visar han att formen är i zenit. Han måste räknas med en bra chans återigen och är min första häst i loppet. Jag tycker dock att man ska gardera. Gillar ju nummer 7 Salinity som har mycket hög kapacitet. Den känns också tidigt. Och Svanstedts Eduardo, den ska man också tänka på i ett tidigt skede. Vi garderar lite i första avdelningen, men vi tror allra mest på nummer 11, Hövdings Otitan som första val. Loppar vi vidare till den andra V64-avdelningen, där är det treåringar som gör upp om det. Och också ett lite klurigt lopp. Jag vet inte om det är Oaks femman, Order by Mackie, som blir favorit. Hästen har gjort det jättebra så här långt. En fin treårsmärg det här. Men nu får möta hingstarna och vallackarna. Och jag har en hingst som första val här. Jag tror nummer 7, Holy Smoke, är vinnaren. Hästen har ju gått jättebra de tre sista starterna. Pausade lite och så kommer tillbaka här. Och jag tycker nu har det varit allt bättre för varje start. Och trots att det är 2-3 på slutet så har den gjort riktiga topprestationer. Det krävs väl också härifrån ett lite besvärligt sjunde spår, vilket gör att jag vågar inte singla Holy Smoke, utan jag tycker man ska gardera med en del hästar. Varna lite extra för nummer 12, Ven Rasmus, en häst som jag tycker har visat både fart och kunnande. Startade från ett liknande läge senast och gjorde mycket bra prestation då. Skulle klaffa lite för Ven Rasmus och även den hästen tidig. Men här i den andra avdelningen så plockar vi på och garderar med lite hästar som sagt och går vidare istället till den tredje avdelningen och då snackar vi om ett lärlingslopp. Och här har jag en häst som jag tänker spika, nämligen nummer 5 Octon Set. Han övertygade stort senast. Octon Set kom då till ledningen rätt så tidigt och jag hoppas han kan komma dit relativt lätt den här gången också. Octon Set har tidigare under sommaren varit ute och gått mot väldigt tuffa gäng, mot flera av de bästa fyraåringarna i många av de här loppen där han har lite nollor här på slutet. Men det är också gett hårdhet och nu när han har full form, läge och möter lite lämpligare motstånd, då tror jag att han kan dominera ett sånt här lopp också. Jag tycker loppet inte direkt avskräcker och värsta spetsmotbudet, om vi kallar det så, nummer 6 Jolly Broland, har ju spår utanför och det tror jag bara kan vara en hjälp för Oxans sätt att bli tryckt fram till ledningen. Och når han ledningen, ja, då tror jag de andra får mycket svårt. Så att i den här tredje avdelningen där väljer jag att spika nummer 5 Oxans sätt. Då är vi framme vid dagens höjdpunkt, vad i alla fall det gäller det sportsliga. Vi är framme vid den fjärde avdelningen, flexloppet, som också är The Owners Trophy. Och där Triton Sund lär bli favorit trots sitt tillägg då. Hästen var mycket bra i sin comeback senast. Han körde lugnt, Örjan från början gick fram och avgjorde med lite underkant 12 sista rundan och det såg faktiskt nästan okört ut på det. Och Triton Sund såg ut så bra som man bara kan. Han har väl aldrig varit eller blir någon sköntravare. Men tillägg gör ju alltid att det är lite chansartat. Det är alltid någon som kan slinka undan här framme som det känns. Och därför vågar man inte, i alla fall inte jag, spika Triton Sund den här gången. Även om man ska med på kupongen. Många intressanta på start. Jag ska nämna ett par som jag plussar lite extra på. Det är givetvis nummer 2 Louis OM som har gjort det mycket bra utan att få vinna på slutet. Han är verkligen värd en seger. Men den jag tycker allra intressantast så här långt, vad jag har kunnat se sträckmässigt som en skräll, det är nummer 8 Rocky Ray som ser ut att bli lite bortglömd och lite förvånande för mig med tanke på att hästen gjorde en riktigt topprestation senast, har ett perfekt smygläge och ofta är sådana här jämna, hårda lopp så är det ju positionerna som avgör för att det är så lite som skiljer mellan hästarna. Och skulle det lösa sig lite grann för Leif Vitas med 8 Rocky Race, ja, då tror jag att alla får svårt att stå emot honom över upploppet, inklusive nummer 12 Triton Sun. Och då hoppar vi vidare till dagens dubbels första avdelning. Det är ett storlopp då med den som jag kanske tycker då som är omgångens bästa spik, nämligen nummer 2 Some Kind of Catch. Det här är en riktigt topphäst tycker jag i grund och botten. Och
var väl så där när den comebackade senast då, men har fått ladda vidare lite extra här. Jag tror inte att det var allt perfekt då, men det tror jag nu att det är när man gör ett nytt försök och dessutom har fått ett drömläge den här gången. Some Kind of Catch gör väl sina allra bästa lopp i ledningen, och så med den startsnabbheten den har visat upp så tror jag att det inte ska vara några problem att ta hand om ledningen här från det här fina andra spåret, och då är mycket vunnit. Finns ju en del hyggliga bud här emot också då, det är jämnt öppet lopp, men som sagt var det ett sprinterlopp och ledningen och Some Kind of Catch då är tillbaka lite grann mot formen. Då tror jag det kan vara mycket intressant. Some Kind of Catch som kanske till och med går ner till Orchi Magnelli och storavdelningen där om hon gör en bra insats här. Så att jag räknar med en bra insats på två Some Kind of Catch, och därför blir hon också min stora spik i den här V64-omgången. Då är vi framme vid V64-avslutningen, också dagens dubbels andra avdelning, och det är Phillies and Mares, ett tilläggslopp för de bästa stona, och vi har ju mycket rutinerade Bobtail med i loppet. 40 meters tillägg, men jag tycker uppgiften ser allt för tuff ut för henne den här gången. Framförallt när hon ska möta en sån här som nummer 3 Ramana Report, som visade upp hela sin reportage senast. Hon bland annat tangerade det svenska rekordet över den här distansen 2140 meter volt. Då hon gick 13,5. En liknande prestation från henne den här gången måste ju givetvis göra henne mycket svårslagen. Och därför är hon en given första häst. Jag kommer dock att gardera henne. Då är inte helt lita på henne fullt ut. Till exempel med 8 Asketoy, som är mitt första motbud. Den hästen har sett bra ut en längre tid och har ett passande läge från innerspår. Även 11 Yuka Boko kan vara en lite mer skrällbetonad varning värd att notera. Men som sagt, Ramona Report, med tanke på den senaste insatsen, måste ju normalt sett ses med en mycket god chans här i V64-avslutningen. Det är jackpot, om jag inte sagt det innan så säger jag det nu i alla fall. Vilket gör att ni bör spela i 6-1-spotten. Det är där alla bra pengar ligger och väntar på er. Jag tycker omgången ser löslig ut. Jag tror inte den blir så här jättelätt, men jag tror att vi kan vinna hyggliga pengar i 6-1-spotten. Därmed är vi nöjda för den här veckan. Vi laddar vidare mot nästa vecka. Jag gör redan nu påminna om att då är det Breeders' Crown semifinalerna. Det är 16 topplopp. Det innebär att vi ser de bästa 3- och 4-åriga hästarna som vi har i landet. Det är väl det sista stora loppet. Det är uttagningarna. Eftersom det är 16 lopp så börjar vi redan första start 15.45 då, så att det gäller att vara på tid. Det är njutning, ni får se det bästa vi har bland 3- och 4-åringarna i svensk travsport just nu. Men det är nästa onsdag, vi börjar med jackpot-omgången denna onsdag. Ni är välkomna på onsdag, då får ni också lite värmningsinformation från mig. Tack för den här gången så länge.